UP48, så har vi två grafer här, en blå och en, två linjer menar jag. Två, en blå och en röd. Trianglarna i figuren har x-axeln som bas. Höjden i trianglarna går från den rätta linjen, vinkelrätt mot x-axeln. Bestäm ekvationen för den röda, så har vi A nu då. Titta på röda. Så har vi varje steg, det är bara en halv. Så det är y är lika med 0,5x. Och den blåa. Blåa, så varje steg så har vi 3. Så y är lika med 3x. B. Beräkna längden av hypotenusen i den röda triangeln. Så den här punkten är 4 och 2. Så har vi 1 vi kallar för C då. C1 kanske. C1. Så C1 är lika med. Upphöjt till 2 är lika med. 4 upphöjt till 2 plus 2 upphöjt till 2. Så har vi C1 i kvadrat är lika med, vad blir det? 16 plus 4, 20. 16 plus 4, 20. Då tar vi ruten ur till båda, så har vi C1 är lika med ruten ur 20. Jag vill svara exakt i alla fall. Skriv ett uttryck för höjden. Och ett för hypotenusen i en röd triangel vid basen A. Så är det basen nu. Den här punkten ändrade sig till x. Som är A just nu. Och sen till 0,5x. Så den här punkten blev x och 0,5x. Så C, den röda vi pratar om först. Så har vi höjden. Höjden är den. Y. Så har vi, vi kan titta först, 2 minus 0. Det är den vi pratar om. Om det är 4 är x. Men nu ska vi ha x som är. Så är det 2. Som är. Vi har x som är. A som är x. Så har vi. Istället att vi skriver 2 nu då. Så har vi 0,5. Den här är 0,5 gånger a. Det är vår höjden. C. Är det. Undersök vilket samband som gäller mellan basen A i en röd triangel och basen B i en blå triangel. Då hypotenuserna i de två trianglar är lika långa. Så de ska vara lika långa. Så har vi höjden på blåa. Kan vi D. Höjden på blåa. Så är det basen är B. Så det betyder den här punkten har B och 3B. Så höjden är 3B. Undersök vilken samband som gäller mellan basen A i en röd triangel och basen B i en blå triangel. Är lika långa. De är lika långa. Så ska vi titta nu. Hur ska jag? Så har vi C2. Ska vi titta först på C2 då? C1 nu då, först. C1. Alltså den upphöjt till 2 är lika med. Har vi den här basen. A upphöjt till 2. Plus den här höjden är 0,5. A upphöjt till 2. Här är höjden för den röda.
Så har vi C1 är lika med roten ur A upphöjt till 2 plus den här är hela den här är kvadrat. Så har vi 0,25 A upphöjt till 2. Så C1 har vi roten ur 1,25 A upphöjt till 2. Ska vi titta på C2. Den här kallar jag för C2. Är lika med basen som är B. Så har vi B upphöjt till 2. Det är också kvadrat. Adderar med höjden. Vad fick vi för höjden? Där är höjden. 3B. 3B i kvadrat också. Så har vi C2 är roten ur B upphöjt till 2 plus 10 upphöjt, 9 upphöjt till 9B upphöjt till 2. Så har vi 10B upphöjt till 2. Så C2. De ska vara lika. Så C1 är lika med C2 ser vi. C1 är roten ur 1,25 A upphöjt till 2 är lika med 10B i kvadrat roten ur också. Och det ska vi lösa ut A. Därför att undersök vilket samband som gäller mellan A i en röd triangel och basen A och basen B i en blå triangel. Så om vi kvadrerar allihopa den här nu då, så har vi 1,25 A upphöjt till 2 är lika med 10B upphöjt till 2. Dividerar vi båda led med 1,25. Så har vi A upphöjt till 2 är lika med 10B upphöjt till 2. Dividerar med 1,25. Tar vi roten ur till båda. Så har vi A upphöjt till 2 är lika med roten ur 10B upphöjt till 2. Dividerat med hela det där 1,25. Tar vi roten ur till båda. Så den här är inte kvadrat numera. Det är A. Vi tog redan roten ur. Vad säger eran bok? Ja, eran bok säger så här. Att man kan uttrycka så att den här B upphöjt till 2 tar vi roten ur. Så har vi 10 istället. Roten ur 10. Dividerar med 1,25. Multiplicerar med B istället. Jag vet inte om det går att räkna det, men 10 dividerar med 1,25, det är 8. Det kan vi göra också där. Ni kan skriva någonstans här. I den här då kan ni även skriva att A är lika med roten ur 8. Oj, A, roten ur 8 multiplicerar med B. Och sen har ni kan förenkla därför att roten ur 8 är 4 gånger 2. Multiplicera med B. Så har vi roten ur 4 är 2. Så 2. Roten ur 2 multiplicerar med 2B. Det där är samband. I mycket, mycket förenklad form. Er en bok har skrivit exakt. Roten ur 10 dividerar med roten ur 1,25 gånger B. Men jag har förenklat ännu mer. Så det här är mycket, mycket enklare att ta hand om. Till exempel, ni vet redan A som är 4. Kan jag titta? 4 då. Och B är 1. Så 2. Nej, vad heter det? B är 1. Så 1. Vad är A? Det ska vara 4. Nej, de är inte lika långa i den där här. Förlåt. De måste vara lika långa. Så länge att C1 och C2 är lika långa. Men här är de inte lika långa. De är inte lika långa. Så vi måste leta efter att de måste vara lika långa. Det här förhållande. Eller samband. Samband. Gäller bara när. Hypotenusan av de trianglarna är lika.